can keep it there. When I have a white topology, always the topology coming that side, okay? All right. Also, if you have a blue and black, the blue D is that side. Yeah. Only if you have the same color, then we put this. I see. Okay. Pojkar, vit och grå, 13-15 år, minus 56 kilo, Texas Sjödén, Leo Minas och Jonathan Wengelin till prisutdelningen. På en tredje plats, Texas Sjödén. På en andra plats, Leo Minas. Och guldet går till Jonathan Wengelin. Grattis, en varm applåd. There you go.
Ska jag lämna den här token eller ska jag lämna den? Vi kan lägga den här.
back into the rhythm. Yes, stand up, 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 stand
Det är Lukas. Grammas hand. Har du lägg? Jag visste inte vad det var. Jag har ingen lägg. Jo, jag visade den där borta. Du har visat den där borta. Vi behöver ta ner. Ska jag hämta lägget hit? Egentligen måste jag göra. Men ska jag hämta den där? Jag vet inte hur långt det är den här, men går du en matchkill så tar du med den här. Men vi har nu bästa. Ja, just det. Back! Som jag
Joel Pettersson till matta 1. Joel Pettersson till matta 1. Har vi två tävlande här? Nej, vi är en man i din värld.
iväg, så det är Christian är här. Okej, så... Ger Maja... ska vi ropa på honom när vi ser honom? When you pass this one winner by walkover. Yeah. So I think this is his this first. This guy is not here. No, he's not here. No show or. No, yeah, you put like they have a win then by walkover. Yeah, we have no show in the system too. No show, you have this too. Yeah, we can choose between no show and. If it's the first fight. Yeah, thank you. Let Christian come in. Cut this. Jag hittar han. She's down to pick the fighter. Yeah, but it doesn't match he's with there, her. He's there. Phone. With the black gi. This guy. Von Hogan. How is that on? He's coming. He's coming. Oh, that's him. Okay. Ja, precis.
Bubbles G. Nio. Lugna med Pogno. Din vänstra hand under hans nacke, baby. Där ja, så drar du in han nära dig. Där ja, fint. Du är inte okej. Oh.
Är ditt läge? Tackar. Lukas? Ja. Ska vi byta plats eller? Alla nej, yes. Prisutdelning Jack Lapidius, Gregory Petrov och Theodor Blomgren till prisutdelningen. Theodor Blomgren, prisutdelning. Då får Theodor äran att ställa sig på tredje platsen. Då kommer han få medalj. Yes. Och sen Georgi, så är rätt nu. Nästan. Borde kunna, jag heter Georg själv. Och så Jack. Och sen ska vi feta på med en riktig applåd. Alla jobbar stenhårt. Kanon! Alla fortsatt och nöjda. Då går vi vidare. Då söker vi Dexter Pagmar, Love Blomgren, Joel Petersson. Dexter, Love, Joel. Där kommer. Då får Joel kliva upp på tredje platsen och få medalj alldeles strax. Och Love på andra platsen. Och Joel på första platsen. Nej, Dexter på första platsen. Joel 10 gånger om just nu. Och så är den största applåden ni hittar på. Bra, då går vi vidare. Daniel Matteo, Mohammed Amin. Daniel Matteo Oveido Zapata, Mohamed Damin Sjek, Sjek. Right arm under his head. Diego, he's going to find him at the end. Yeah, and now
Because if it didn't cross, it's like a bit of Och där så Daniel också får sig en medalj. Kom igen nu, det är deras stund där. Bra jobbat, en applåd, kom igen. Christian Nordling, du är här. Freja Lannefors, Bianca Antman, Dalia Andersson. Dags för lite prisutdelning. Det kommer vi göra. Här kommer en i alla fall. Paul Frodig, Josup Dalgatov. Till matta 2, omgående. Nej, kom igen. Är Freja här? Är Bianca här? Ja, Bianca kommer där. Och Dalia? Är Dalia här? Dalia, perfekt. Du kan Dalia få kliva upp på tredje platsen. Och så Biancas tur. Och så Freja. Och så smäller vi av en riktig applåd för de duktiga arbetarna. Bra gjort. Thank you.
för ditt lägg. Tack man. Dags för lite prisutdelning. Olof Andrén, Abiram Soma, Jeremiah Berry. Så Olof, Abiram, Jeremiah. Dags för lite prisutdelning. Då ger vi Jeremiah platsen på tredje platsen på podiet. Och så får han medalj. Abira. Fick order om att ropa på Isak. Vänta inte för länge. Då blir det walkover. Olof sist. Varsågod. Där är du. Medalj. Och så den fetaste applåden. Kom! Då är det dags för ytterligare medaljer. Zacharias Dahl Skytthammar, Oskar Renefalk, Billy Demare. Jag vill ha Billy på tredje platsen. Och så Oscar på andra platsen.
och Zakaria på första platsen. Och böjer ni ner. Det passar ju idrotten. Och en stor applåd, bra jobbat! Det är dags för lite prisutdelning. Yusuf Dalgatov, Paul Frodig. Då vill vi ha Paul och Yusuf hit. Om ni är här, kliv fram, för ni är några stycken som har däckt på er. Så att inte riktigt. Här är Yusuf. Vi väntar på Paul bara. Och Paul här. Paul Frodig. Kliv upp på andra platsen. Där båda fått medaljer, jag står och tänker på annat. Då måste vi applådera. Bra jobbat! Thank you.
Josef Almarsat till matta 1. Josef till matta 1. Adil Salahov. Adil Salahov, matta 4. Det är ju vi. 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 Det
på telefonen och lägger det här. Fucking Kingston. De glömmer grejer. Det är inte bäst. Båda två. Plats på... Eller de ska byta plats. Vi kan switch sides. Nu är det rätt på tavlan. Men vänta nu. Du har lägg. Har du lägg? Bro, har du lägg? Du är 15. Okej. Dags för lite prisutdelning. Jag tror alla är här. Attila, Martin och Måns. Är alla här, va? Yes. Då låter vi Måns kliva på först och ställa sig på tredjeplatsen. Och få biljett och besämmen nästan. Medalj. Varsågod. Då ser Martins tur. Och sist, men antagligen inte minst, Attila. Du får böja dig till en squat, precis. Det är det som är grejen. Och en fet applåd. Bra jobbat! Oh, yeah.
Let's go!
Daniel Matteo Ovedo Zapata till matta 4 och Ramazan Tokanago till matta 4. Dags för prisutdelning. Wilson måste komma hit och hjälpa till med medaljerna. Alex Zavala, Maximov Kjellander. Ni ger vi dem en stor applåd. Okej, tack för lite prisutdelning. Jack Algren, Leo Fröderberg, Vincent Zavala. Jack
Leo och Vincent. Leo och Vincent, prisutdelning. Jag har hört att Vincent är på mattan. Jag skjuter upp där tills han är klar med sin match. Adam Kalaf har inte vägs in, så tänker du vara med så måste du väga in omgående. Här kommer. Nu är Vincent här. Han har precis gått match. Så. Ja, så vill du komma på. Paul Frödig, eller Frodig, och Karin Lind till matta 1. Nu är det prisutdelning. Jack, Leo och Vincent är här nu och jag tänkte att Vincent kliver upp på tredje platsen först. Och så får han en medalj. Leos tur. Ja, jag har bara guldmedaljer, det kan man kasta. Och Jack, upp på toppen. Vänta, vill ha foto på. Stå still. Sitter du på en kul? Jag kan nog kika.
alla tre bilder. Då ska vi se. Tack för lite prisutdelning igen. Ismail Ann Westberg, Vincent Zavala igen och Jakob Misalidis. Jakob, jag ställer sig på tredje platsen. Vincent på andra platsen. Och Ismail på första platsen. Han ska gräva fram en guldmedalj. Ja. Och så skickar vi iväg en applåd. Gör vad ni kan. Ytterligare en gång. Isak Bertilsson, Simon Granat, Emil Mecic. Emil. Isak, Simon, Emil, alla här. Här kommer de. Emil.
Fattas en. Okej, då låter vi Emil kliva upp på tredje platsen. Och Simon får ta andra platsen. Tycker att det är tajt schema eller? Och Isak på första platsen. Och där smäller vi iväg en applåd. Lukas, Acero. Vi vill ha Felix Lien Sarin till matta 1. Lukas, Bakr och Ramazan till prisutdelningen. I det här gänget. En två i alla fall här. Där är det. Är alla till nu? Varsågod, då kan Ramazan kliva på tredje platsen. Bakr på andra platsen och Lukas på första platsen. Då kommer Wilson att hänga på er medaljer vart efter. Nu får ni böja ganska ordentligt. Ja. Stryk på dem, passa på Wilson. En fet applåd till grabbarna, bra jobbat! Thank you.
Tack så mycket. Tack så mycket. Jeremiah Dutton behöver väga in sig omgående ifall du ska vara med. 30 sekunder någonting kanske.
Fudge. Den försvann härifrån. Ja, den försvann härifrån. Så. Yes. Så det går typ inte att klicka upp den igen. Jag vet inte vad som händer här. Jag vill klicka. Är det okej? Okay? Ja, den försvann bara. Jag vet inte. Nu verkar det vara. Nu har vi rätt med. Linus. Volkan. Volkan. Bra. Och det där stämmer. Christian Nordling från Hälti BJJ till matta 4. Christian Nordling. Hej, hej, hej. Linus Gynning till matta 1. Linus Gynning till matta 1. Oh, my God.
Thank you.
Jeremiah Berry, Abraham Zuma. Jeremiah Berry och Abraham Zuma till matte. Skynda, skynda. På en andra plats, Linus Gynning. Och guldet går till Volkan Koskun. En varm applåd. Assad Jumaa och Emil Mehik till matta 2. Assad och Emil till matta 2. Han har precis kört. Hur många minuter gick det? 6. 2 matcher, jag vet inte. Den var min andra match. Hur många minuter? Jag kommer inte ihåg. Var 5 eller 6? 6. Den här matchen ska vara 5 minuter lång. Det ska vara 5 minuter. Nej, hans andra match var 6. Det var vuxna. Nu är det master. Okej, okay, så får jag vila 5 minuter. Han har rätt till 12. Okay. Du har rätt till 12 minuter vila. I finalen så får han.
kvar på den här mattan. Herrar minus 88,3 kilo, blåbälte, Felix Lin Sarin, Josef Al-Massat, David Abdulazi till pris podiet. Attila Berner till matta 1. Attila till matta 1. På en tredje plats Felix Lin Sarin. På en andra plats Josef Al-Massat. Och guldet går till David Abdullah. En varm applåd. Vi fortsätter. Blå minus 76. Alex Zavall, Halil B och Dennis Asplund till prispodiet. Don't sit down.
intressant. Ja, ja. Herrar, blå, minus 76, Alex Zavala, Halil B och Dennis Asplund till metallpodiet. Medalj. Tredje plats, Dennis Asplund. På en andra plats, Halil B. Och guldet går till Alex Zavala. Herrar adult
Minus 94,3. Kristoffer Elleros, Asad Juma, Martin Jensfeldt är klok. Till metall, medalj, podium. Tredje plats, Martin Jensfeldt är klok. På en andra plats, Asad Juma. Och guldet går till Kristoffer Elleros. Emil, Anders.
Hamilton till matta 4. Carl Hamilton till matta 4. Utdelning här. Mitt bälte minus 76 kilo, Axel Söderqvist, Novakovic Jovanovic, Tejmen Oran Orgil till prispodiet. Tredje plats, Temöjen Uran Orgil. På andra plats, Novakovic Jovanovic. Och på första plats, Axel Söderqvist. Nati,
Carl Hamilton, Carl Hamilton till matta 4. Carl Hamilton, can you please go to number 4? Vaksen här? Ja, han sprang iväg fortfarande.